Tjena, tjena. Det är viktigt att ha en förebild. Eller flera förebilder. Men det är också extremt viktigt att vara en förebild för andra själv. Jag tänker på Sofia Siverts dotter som skriver många fina dikter. Och jag tänker speciellt på en dikt som heter Stjärna. Och den går så här. Var en stjärna. Lys när det är natt för någon annan. Lys för dem som inte ser. Lys starkare än vad du trodde var möjligt. Huka dig inte om du inte böjer dig ner för att hjälpa någon upp. Ge dig ut även när det blåser, regnar och stormar. Minns att hela himlavalvet lyfter dig. Ställ dig längst bak i kön för att låta någon annan skina. Men kliv också fram så att ditt ljus kan nå fler. Gå igenom eld för det du tror på. Och fly aldrig motgångarna. Bli den stjärna du själv skulle vilja möta. Skugga det omöjliga och skin så ljust och starkt att det föds fler stjärnor tack vare dig. Och det är väl så, om vi fortsätter trots motgångar, om vi fortsätter reser oss upp och försöker igen, då kommer vi bygga våran grit, våran styrka, vårat motstånd. Och vi kommer att kunna fortsätta mot vägen som leder till framgång. Är det alltid lätt? Nej, det är det såklart inte. Så vi måste ju ha självmedkänsla. Alltså vi måste vara snälla mot oss själva. Och förstå att om du möter motgång så kanske det är jobbigt. Men när du reser upp, arbetar mot att lyckas, så kommer du kunna nå framgång. Sen är det också viktigt att stanna upp och faktiskt inse vad man har lyckats med och belöna sig själv. Så var noggrann med att sätta upp mål och delmål. Och när du då har mött ett mål eller delmål, se då till att belöna dig. Jag har själv belönat mig nu genom att köpa en ny trådlös mikrofon. Som gör att jag kan spela in intervjuer så att jag har två stycken sådana här mikrofoner och en mottagare på kameran. Den ger väldigt hög ljudkvalitet så att på ett sätt så belönar jag mig själv när jag har nått framgång genom att kunna skapa ännu bättre material till min kanal Next Level. Och det är väl också ett ganska skönt perspektiv att när jag belönar mig själv så gör jag det också för att kunna jobba ännu bättre, för att kunna hjälpa andra. Jag kan böja mig ner, jag kan huka mig för att kunna hjälpa någon annan upp. Och jag ska också säga så här att jag är extremt tacksam för alla som har gått in och gillat klippen på Next Level. Och även som prenumererar på kanalen. För det blir ju också ett kvitto för mig att det som jag gör på kanalen, att det når ut till fler människor. Och är det så att du går in och gillar och klickar på prenumerera, då kommer ju YouTube-algoritmen hjälpa till att sprida teorin och alla träningsprogram så att det kommer nå fler människor. Så det är här du kan hjälpa till också, att huka dig ner för att hjälpa andra upp.
genom att sprida vetskapen om den här kanalen Next Level, för att vi ska kunna hjälpa fler. Och mitt mål är ju självklart att fortsätta mer och mer med att skapa material, både teori, vloggar, men också mera, nu när jag har en sån här mikrofon, en trådlös mikrofon, då kan jag ju också spela in mera yogaklipp. Kanske till och med göra mera live också. Så det finns många fördelar med att jag har belönat mig själv i och med att flera använder kanalen och att flera kan ha nytta av det. Och jag tänker så här, jag tänker faktiskt använda ytterligare en till dikt ifrån Sofia Sivertsdotter här. Fortsätt att tro i med- och motgång. Fortsätt att stå upp rakryggad för din sak. Fortsätt att gå en dag i taget. Fortsätt att älska genom murar och missförstånd. Fortsätt att ge bort det mest värdefulla du har. Fortsätt att ha tillit till jordens förmåga att omfamna. Fortsätt att göra ditt bästa, även när du haltar och tvivlar. Fortsätt att lyssna inåt innan du går utåt. Fortsätt att göra världen till en bättre plats än vad den var när du kom. Och det är väl just det här, för min egen del, det finaste jag kan ge andra människor är kunskapen som jag skaffat inom både psykologi, mental träning och mindfulness och coachning. För det är väl det som driver mig allra mest, att andra ska kunna utvecklas och må och fungera så bra som möjligt. Och jag tänker också, om vi kan återigen huka oss ner och hjälpa andra upp, då kan vi, precis som i Sofia Sivertsdotters dikt Som om, också leva som om vi redan är där. Vi vet ju inte, så vi kan lika gärna leva som om. Som om det vackraste är nära. Som om det är möjligt. Som om det är idag det händer eller slutar ske. Som om dagen är ny med ett kritvitt ark framför sig. Som om solen kommer att stanna för evigt. Som om det är sista gången ögon möts. Som om det är första gången ögon möts. Som om livet bara kan ge, inte dra ifrån. Som om nästa mur rivs ned, är världsfred som byggs upp. Som om dagen idag är gåvan vi kom för att ge bort. Vi vet ju inte, så vi kan ju lika gärna leva som om. Och när du har mött motgången och nått framgång, så kan du känna hur skönt det är, både i kropp och själ. Din uppgift är att lyfta din haka, plocka fram ditt mod och låta dina fötter röra sig i linje med det du tror mest på. Det du vill förmedla som en stjärna på jorden. Ditt kall är att stå rakryggad inför träden, ängarna och gräset, och att lysa där mörker råder. Du är här för att brinna starkare än vad någon annan stjärna tidigare har gjort. Lys starkt, Shasha.